Ja, men vad bra, det var högt tempo ute. Ledde dag igår så blåste ur det lite idag. Jag tycker det kändes bra. Hur har liksom snacket och tongångarna varit efter lördagens premiär? Nej, men vi är väl inte helt nöjda. Vi är ändå, som sagt, ett ribbskott ifrån att gå 3-3 där i slutet. Men vi vet att det finns saker vi kan göra bättre. Träna på lite saker idag. Som jag sa, jag tyckte dagens träning var riktigt bra. Så att högt tempo här ute och ja, det känns bra. Hur skulle du vilja summera den matchen lite kort? Men jag tycker vi en helt okej start, men de tar över mer och mer i första. Andra perioden tycker jag de för spelet. Vi får väl mest liksom försvara oss då. Sen tredje perioden lite 50-50. Jag tycker sista 10 får vi en rejäl skjuts och pusha på som tusan. Och gör två andra målet där. Och sen efter det tycker jag egentligen vi trycker på för att göra trean. Så att, som sagt, stundtals bra, men det finns en del saker att förbättra. Och det har vi några träningar på oss att göra den här veckan. Vilka delar i spelet tycker du ändå att ni kan ta med här i fortsättningen? Nej, men framförallt special teams. Kladdade vi lite där på powerplay i första i tredje där, men vi gjorde ett mål i powerplay och var stabila i boxplay då. Så att det är alltid bra, det kan man vinna mycket matcher på. Fortsätta med det då. Men sen, ja, men just den här pushen vi hade tredje, lägger mycket puckar på mål, börjar spela lite enklare, lite rakare och på så sätt skapar vi ganska mycket chanser. För egen del då, målskytte direkt, hur skönt var det att bocka av första målet direkt i premiären? Ja, men det är klart det var kul, men det var en kortvarig glädje. Vi släppte in han direkt därefter, våran kedja, så att det var kul för stunden, men den stunden var inte speciellt länge, men förhoppningsvis kommer det många fler. Och Hannes väntar ju Örebro på torsdag. Hur går liksom tankarna inför den matchen? Nej, men att vi, som sagt, vi liksom, det gäller att vinna liksom. Vi kan inte förlora fler matcher. Nu är det tidigt där, men man vill aldrig förlora två raka kan man säga. Så att det är en viktig match för oss. Vi hade sådana på försäsongen i Sandviken och tyckte vi spelade stabilt där. Förlorade på straffar tror jag det blev. Så att, de hade en bra första match. Jag vet inte om de vann 5-0 eller något liknande. Så att de... Men det blir en tuff match borta igen, men en viktig match. Avslutningsvis då, Jakob, du var fullsatt på bortasektionen sist och det blir fullsatt även på torsdag mot Örebro och sen en fullsatt hemmapremiär. Liksom, hur är det att spela inför alla brynäsare igen? Ja, men det är jättekul. Så är det någonting man saknar när man spelar i där borta, det är just den här ståplatskulturen. Det blir ett riktigt tryck i hallarna, även om de inte är lika stora som där borta, så blir det en helt annan stämning. Så att även om vi var på bortaplan senast så var det bra mycket Brynäs-tröjor och de hördes verkligen, så det är superkul och den supporten vi har är helt fantastisk. Så att mycket Brynäs och Örebro, då får vi se till att vinna där och sen komma hem hit med en god känsla. Tack så mycket och lycka till framåt. Tack.